Jag ska börja där. Ingen ser han fick en dricka på 5 minuter. Tillhör du tappar något med disken. Du har någon i kroppen och något vis eller sätter du disken. Lycka till! Men den här är en start. Det är en bra sång. Come on! Kyss den! Jävla kärring. Små tugget av öden. Vad är det? Du, vård i kvarenta. Det är 30 sekunder, han ska köra 5 minuter. Han kan klara det här. Vill inte en jävel? Ser bra ut, Tobbe! Come on! Kom här, sladjan! Come on, son! Come on! Vill inte, Tobbe? Keep going, son! Keep going! Vad är det där? Vänta, vänta. 8 Tobbe. Vad är sladjan? Glöm inte brödet. Brödet hjälper. Det är såsen. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen, Tobbe! Suck it up, bitch! Nu blir det porr helt plötsligt. En applåd! Krigare! Vad händer nu då? Ja, jag måste vänta en halv minut. Nej, bra. Hitta vatten. Nej, bra. Söker. Ta en servett till och torka näsan. Du får kolla här på dig. Jag är jävligt god öl här. Jag tror att det ska vara värre faktiskt. Det är bara början. Jag kommer skita på mig imorgon. Det är som vilken dag som helst. Vilken minut som helst. Bra, Tobbe. Jag tror att du bjuder på en öl eller? Ja, jag bjuder på nästa runda. Är det såsen eller korven som är stark? Det är såsen. Korven är värre. Jag som är stark. Ja, jag svär ju. Jag har respekt för dig. Du gjorde bra. Han gjorde bra. Jag ringer om det. Är det jobbigt, Tobbe? Ja. Ja, det tror jag. Jag är till världens starkaste korv i gamla stan, står på tischen. Vad tar du nu, eller? Nej, vänta. Inte än, va? Var det mjölk? Ja. Vi har det istället. Det här är bara värre. Hur länge har du? Det har gått 5 minuter, va? Nej. 4:45. Du fick ett eller? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Grattis Tobbe! Mjölk! Mjölk! Ge en vatten eller något. Kan ha det pengar. Bjöd du nyss? Ja, jag bjöd nyss. Gärna 20. Gärna 20. Vatten! Ja, gärna. Vi har pengar. Eller? Ja, för fan. Ge en till. Drick, Tobbe. Säg någonting också. Aj!